Filmen presenteras av Müllers lås. Knall och brak, Reolf Lysemans. Vad sägs om Naronia 573 med dubbla drives för endast 6405 kronor? Eller en Morovia ZKL med 3405 kronor? Fan som jag hatar det fan. För bara 3405 kronor. Rätt, endast 3405 kronor. Ja, det är bara skräp. Bara hos Lysemans. Utsökt. Förförisk. Passione di per flore. Nu kan du njuta av bröd som på farfars tid. När mjölet var handmalet och smöret kom direkt från kärnan. Det är lite pyssligt, men åh så gott. Åstadlimpan, ditt bröd från igår. Nu regnar det miljoner i free spins och cashback garantibonusar.